Etik, trafikregler och historia är några saker som står på schemat för eleverna på den polisförberedande utbildningen. De går kursen för att se om polisyrket är något för dem. Vi får ju göra ganska mycket, vi får åka på studiebesök och ja, vi får titta, vi får helt enkelt vi får veta vad det innebär och vad vi får lära oss, vad de får lära sig på högskolan och sådär. Så vi får liksom en större inblick i vad polisyrket faktiskt innebär. Så därför går jag den här utbildningen, för att veta om det verkligen är det jag vill. Thomas Kulsvik är polis och undervisar på skolan. Han tycker att utbildningen ger en bra förståelse för polisyrket. Den har ju efterfrågats tidigare och det är ju, alltså det är ju väldigt få människor som vet vad det egentligen innebär att vara polis. Det finns ju så väldigt mycket som man utsätts för och mycket etiska dilemma och ja, påfrestande saker som lämnar dödsbud. Det är så mycket folk inte vet ingår i polisyrket. Sånt där. Det här är för att ge en sann bild av hur det var att vara polis. Frida har velat bli polis sedan hon var 15. Hon drömmer om att i framtiden kombinera det med sitt stora hästintresse. Ja, förhoppningsvis är jag ridande polis. Kanske någonstans här omkring, hoppas jag.